Den var bra. Får vi se en vänster då? Ja, sådär. Nej, inte lika bra. Är du en spara eller är du en slösa? Jag vill spara, men ändå för att kunna unna dig saker liksom. Är du rik? Jag gick ut i England här själv nu 2016 och det är klart att det är mycket pengar där ute i fotbollen och i England. Så det är klart att jag har en bra grund att stå på om man säger så. För att vara 21 år gammal. Finns det någon risk att du hamnar i det blå, att det går så himla bra för dig, alltså både spelmässigt och ekonomiskt, att du blir dryg? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte riktigt jag är den människan. Känns det som ett jobb att spela fotboll? Det känns som ett jobb. Samtidigt så är det något som är ett väldigt bra jobb. Jag menar, jag tycker det är det roligaste att göra. Jag menar, oavsett om jag skulle jobba på ICA eller på banken så hade jag spelat fotboll. Liksom. Jag gör det som jag tycker är roligast i den här världen och det är mitt jobb.